my sponsor. Hej! Tjena! Hallå! Välkommen hit! Tack! Vem är du? Jag heter Sharon. Okej. Okay. Berätta lite om dig själv. Jag skulle nog... Egentligen så är jag lite blyg, men när jag väl sjunger så blir jag en helt annan människa. Mm-hmm. Ja, det är lite som Michael Jackson då, med andra ord. Vad har du för musikaliska intressen? Vad gillar du för sorts musik? Det är väl blandat. Jag lyssnar på allting. Det kan vara från Mariah Carey till, ja, till något rockband. Coolt. Hon har ju såna här superhöga fyrstrukna, nästan femstrukna toner. Mm. Kan du hennes såna här... Inte just den. Inte den. Okay. Men jag kanske är lite grann. Gör det då. Wow. Det var lite. Ja, lite grann. Lät som Santa Lucia nästan. Härligt. Ja, men det är en liten guldstjärna att ta i för fyrstyckna toner. Det gillar jag. Ja. Vad tänker du sjunga? Jag tänkte sjunga Nobody Love av Tori Kelly. Okej. Okay. Ja. Vi kör. Ja. Everybody's talking about something. No one ever wants to pay the price. And everybody's doing... Förlåt. Nej. I should be more cynical and tell myself it's not okay. Yeah, to feel this good when I'm with you. Try my best to fight it, see or hear you, but I always stay. Oh, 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 cause ain't nobody love, ain't nobody love like you do. Ain't nobody love, ain't nobody love like you do. Ain't nobody love, ain't nobody love like you do. Ain't nobody love, ain't nobody love like you do. Tack så mycket. Du, jag gillade ju verkligen den här visseltonen alltså. De var ju roliga. Jag är inte riktigt lika övertygad om det du gjorde nu faktiskt. Ja, men jag vet att jag kan. Jag vet att jag kan. Vi måste se det nu idag. Nej, Sharon, det här är inte alls din grej överhuvudtaget. Jag håller med precis. Tack för att du kom. Mm. Tack så mycket. Tack. Jag kommer tillbaka. Gör du det? Det är bra.